söta men lika som bär, vad är det att ha? Lite annorlunda, inget fel att vara. Good morning! Godmorgon! Ja, inte mycket sömn i natt heller. Jag tror att, ja, nu vet vi hur föräldralivet känns i alla fall. Men hur trött man än är, hur jobbig man än är, så kan man inte låta bli att älska det. Nej, alltså det är ju en förändring mot innan. Men det är så himla mysigt. Man blir helt varm i hjärtat när man ser er. Vad händer idag då, morsan? Idag så ska vi åka till BB och väga henne. Och jag är väldigt, väldigt spänd på att se om hon har gått upp i vikt nu. Eller om hon har gått ner i vikt. För bebisen rasar ju i vikt liksom de första dagarna. Men jag hoppas nu att hon har gått upp sig lite och blivit mullig. Idag fyller alltså Luna Bell 5 dagar. Så idag blir det stort kalas. Ska vi ha det varje dag då? Varje dag. Nej. Nej, men alltså det bästa med det här är liksom att vi har verkligen ställt om oss till en familj och verkligen så här med familjerutiner, och du ställer liksom och lagar mat och bara, idag ska vi göra en matlista inför veckan, liksom sådana där saker. Jag tycker det är jättekul. Ja, men det var ju samma sekund hon kom ut så prioriterade man om allt i livet, och man känner ju redan hur man förändras som människa, men det är roligt tycker jag. Jag har längtat efter det här och börja livet på riktigt. Men det känns ju verkligen som det här är livet. Verkligen. Och Jonna är så duktig. Det är du med. I alla fall, som sagt var, idag ska vi bort till sjukhuset. Sen ska vi fixa lite där hemma, så ni får helt enkelt hänga med oss. Och Lunisen ska få ett bad. Första badet. The first bath. Vi får se vad hon tycker om det. Är du lite blyg idag? Det känns lite som vi har landat i alla fall. Det känns redan lättare att vlogga och att man har, att man är med i matchen lite. Det firar du med gäst. Obligatoriska gäspen. Ni hade hoppats på att hon också gästade, men gjorde hon inte. Ni vill inte se hur jag ser ut utan solglasögon. Alltså jag är helt förstörd alltså. Nej, alltså jag har nog aldrig känt mig så här ofräsch i hela mitt liv tror jag. Knappt efter kungarna till Tylösandperioden. Jag ligger någonstans där i klass med kungarna till Tylösand nu. Det är bara lukten som på den tiden var lite värre. Jag kan ju tänka mig att jag luktade så som du luktade då, nu. Nej, alltså du slår aldrig min doft från kungarna till Tylösand. Nej, nej. Men vad säger du? Oj, vad var det där för min? Är du redo för bad? Är du redo för bad? Vilken pose, va? Vilken pose. Kan du efterlikna den posen? Nej, men jag kan visa en pose som hon gjorde en annan gång. Ja. Den har jag också sett. Den är så jävla söt. Jag älskar att den här lappen sitter kvar på toan. Det betyder att jag kan väga bebis idag. Doktor Joakim Lundell. Till er tjänst, det är bara boka i kommentarsfältet nedan så återkommer jag med en tid. Har du bokat tid hos doktor Lundell? Jag skulle aldrig gå dit, inte ens om jag fick betalt kan jag säga. Är jag fixat? Nej, det. En bypassoperation? Nej, det är lugnt, älskling. Peacemaker? Nej, inte det heller. Stelopererat knä? Opererar bort en tå? Va? Opererar bort en tå? Jag ser vad som behöver göras. Näsan. Aj! Ja, den är snorig så den kan du få snyta ut om du vill. Fixar i ordning för lite bad här, ser jag. Och så filmar du den stökigaste lådan i hela huset. Man får det lite stökigt. Men jag ska rensa den, I promise. Och vad har vi för spännande salvor här då? Vi har baby wash. Baby wash. Baby oil. Baby oil. Och en termometer. Termometer. Är du redo för första badet? Va? Du är så söt. Ja, vad är det för konstig manik pappa håller i? Va? Vad är det för konstigt? Titta vad mamma har ordnat åt dig här då. Är det lite läskigt? Pappa håller handen. Vi håller varandra i handen. Vi håller varandra i handen. Då är det inte så farligt. Blir du lite ren och fin? Vad duktig hon är.
Jag tycker att det är jätteskönt att komma ner i vatten. Är det spännande? Hon ser som en modell. Riktig modellbebis det här, va? Brås inte på farsans utseende då i alla fall. Inte morsans heller. Var kom du ifrån då? Det här var inte så kul. Nu har jag vaknat till lite. Så var den här inte öppen. Självklart. I alla fall nu har jag vaknat till lite, så nu står inte mina ögon så här i alla fall. Men Jonna in och duschar och sen bär det av till sjukhuset. Jonna och jag har bestämt nu att nu tar det nya tag i livet. Vi ska börja träna. Vi ska börja alltså känna oss bekväma i oss själva. Känna oss fräscha, snygga, lukta gott. Jonna luktar väl alltid gott, men jag kanske inte luktar lika gott. Men jo, det gör jag väl. Det här var inte min grej alltså. Hallå. Hej. Jag vet att vi skulle börja träna på mycket. Eller vi börjar väl med promenader först, för jag får inte hårträna än. Ja, då börjar jag med fack och börjar på. Exakt. För jag ska äta korsk. Kost. Korsk. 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 Idag ska jag äta torsk, ja. Torsk. Det är gott. Med äggsås. Hej då. Hej då. Det är tur man har svärmor så Jonna kan duscha och jag fixar mig i ordning. Men hon är så snäll så jag får ju inte göra något. Hon bara ligger ju där och liksom nöjd. Du ser ut som en sån här egyptisk faro nu, Lennis. Så hon är finast i världen. Är det du som lånar nappen nu? Jag har den i munnen så att vi inte ska glömma den. Då är det dags för sjukhuset. Ja, jag letar efter en tröja, men jag har slarvat bort allt. Allt. Så jag får åka utan. Varför säger du inte ens hej när du kommer? Jaha, varför står du bakom mig för? Ja, för att jag hör någon prata i rummet och så står du här. Jag visste inte att du var hemma ens. Hej. Hej. Vad gör du? Ingenting. Varför tar du grinden? Jag ska fixa en grind till hunden. Okej, okay. Varför behövs det? För att du kommer in här bland din DJ-utrustning. Nu är det ju något lugnt. vad är det du gör? Ingenting, släpp det här nu, ja. Gå nu. Ja, det är inget monster där i, du kan sträcka fram handen vet du. Jag vet, men jag är sjuk, jag vet inte varför nära Jocke. Ah. Men den skrattade när jag kom fram, den gjorde så här. Nej, så här. Nej, så här. Så du. Nu måste vi åka där, Tocker. Ja, jag har fått få mig kläder, men hon måste ha kläder på sig också. Hon har ju kläder, hon har ju faro-kläder på sig. Det är en handduk, baby. Är det här en handduk? Jaha, oj. Ja, det där var lite pinsamt, jag trodde då det var kläder. Jag tänkte väl, jag tyckte det så konstigt ut. Jag tyckte det så här faro-kläder. Jag tänkte, vad är det Jonna köpt? Men det var en handduk. Så på med kläder, sen sjukhus. Då har vi dagens outfit här. Vi har en smutsrosa baby jumpsuit, eller vad kan man säga? Mm. Klänning. Nej. Särk. Ja. Du är jättefin i den här. Jättegullig. Är du redo att åka? Jättesöt i den här. Ja, vilken sötis. Shit. He keep dancing with the devil, but he doesn't have a back, no. Should be pulling away from the fire. Should go, but I don't even try. Gone in the deep end tonight. Tonight, tonight. I just wanna love ya. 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 Are you making it so? Får vi se vad du väger nu då. Om du har gått upp eller ner. Gissa då. Jag hoppas att hon har gått upp i vikt. Vad tror du då? 3427. Då har hon gått ner. Har hon? Hon väger 3685 när hon föddes. Ja. Nej, då är nu Jonna. Nu ljuger han lite för 3385 var senaste vikten. Det var tydligen jag som hade fel. Hon hade gått ner i vikt sedan hon föddes och vägde då 385. Okej, då chansar jag på 3,5. 3,5. 3450.
Oj, oj, oj då. Mm. Du har gått upp lite som du gick ner. Men det är väl roligt? Inte det roligt? Det är jättebra att du har gått upp lite vikt. Mm. Du har ju varit jätteduktig. Mm. Aha, jätteduktig. Och det var inga fel på dig. Mm. Nej, inga fel på dig. Ska vi hemåt igen? Boom! Det där gick jättebra. Mm, jag var faktiskt jätteorolig att hon skulle gå ner ännu mer i vikt. För hon får ju inte gå ner mer än 10%. Jag visste inte att hon har vägts emellan och gått ner i vikt och sen nu skulle upp. Utan jag trodde att hon skulle gå ner i vikt nu. Aha. Så jag gjorde bort mig lite. Mm, det gör ingenting. Nej. Yes, nu åker vi vidare. Jag måste till Biltema och köpa någon sån här lädervård till min garderob där uppe. För jag ska göra klart den idag. Alltså det är ju något fel på det alltså. Nu åker vi. Och sen åker vi och handla mat. Yes, sen ska vi åka handla mat. Dumma pappa som drar med dig till Biltema för att köpa lädervård till hans garderob. Det här blir lite spännande va? Mm, vet du varför Lunabella är? Kurven! Biltema kör! Kurv! Läder till garderob. Läder till garderob. Jag vet att Jonna har varit jätte elak det här året, men hon kan väl i alla fall få något litet i alla fall. Inte en jävla julklapp sa han. Glöm och dröm. Jag har varit jättesnäll. Han säger du vidrig rent av sa han. Nej, jag är jättesnäll. Ja du Jonna, det blir inga julklappar i år för dig du. Hemska människa. Inga julklappar säger tomten. Då köper jag mina egna julklappar. Jag måste faktiskt säga på riktigt, det är världens tråkigaste butik. Men jag behöver verkligen sånt där putsmedel, ni vet skinnet inne i garderoberna, för känna den helt färdig. Så det är den lilla detaljen. Så du får andas in, stå ut bara. Gjört bara, säger jag. Gjört bara. Jag känner att jag inte har något val. Jag ber om ursäkt, vi ska aldrig göra något så här tråkigt i vloggen igen och åka till Biltema och hamna typ. Ja, men jag vet inte ens vad jag ska ha, så jag plockar på. Vad är det här? Ja, men någon svamp och sen någon lädervård. Men är inte det här som du typ tvättar bilen? Jag vet inte, vi tar det i alla fall. Jag hittade egentligen inte där jag skulle, men det här får duga tills vidare. Lädret lär bli finare i alla fall. Sen får Joost ta med någon sån här superlädergrej. Mot kassan! Fett weird. Ska vi skål på en kurv? Vårt bättre liv börjar imorgon förresten. That's the story of my life. Say yes, I'm at the coffee shop where we used to go. Hej på det. Det är omöjligt att filma dig när du ska hälsa. Du är, ja, du är överallt. Ja, nu syns det inte ens. Hej då. Ja. Hej, nu är du tillbaka igen. Man var, aj shit. Nu lugnar du ner dig där. Ja, lilla syster är med hem. Vi har inte lämnat henne någonstans. Nej. Jag hälsar på henne. Då kommer vi hem till baksidan av offentligheten när man kommer i kontakt med vidriga människor. Vi har alltså då fått en orosanmälan från socialkontoret som då är nedlagd självklart.
en orosanmälan för Luna Bell som var skickad typ när hon fortfarande var på BB. Det var när vi fortfarande var. Hon var 2 dagar gammal. Hon hade inte ens ett namn då. Nej. Hon får fortfarande inget namn. Hon är bara registrerad som ett personnummer. Precis. Så snyggt jobbat. En polisanmälan. Vi kommer få veta vem det är och du kommer få ett helvete. Grattis! Pappa har lite svårt att få dit stativet där. Nej, men i alla fall, jag vill bara säga egentligen att vi kommer att hantera saker på ett helt annat sätt framöver. Vi kommer inte att bli förbannade och göra så här känslomässiga utspel och såna grejer. Utan vi kommer att ta det med en advokat. Och det borde ju egentligen gjort från allra första början. Man sköter allt åt oss. Och är det för grov så går det via polisen och då hjälper vår advokat till med det. Så ni som är yngre som vill jävlas med oss för att ni tycker det är coolt eller för att det är kul. Gör det inte. Det kommer bara ställa till för jättestora problem med er. Och hur grovt den är liksom och taskigt den är och skicka en orosanmälan och vilja förstöra för oss och vårat barn, så tänker inte jag låta mig påverkas. Jonna tänker inte låta sig påverkas. Vi ska fortsätta bara ge all kärlek till barnet. Och sen på måndag så tar vår advokat fram uppgifterna vem det är som har gjort den här anmälan. Och sen går han vidare med det. Och vi kan sitta så här. Vi behöver inte ens göra ett skit. Så nya tider, ny mogenhet och göra saker på helt rätt sätt. Så jag bara ber jättesnällt, gör inga dumma grejer som ni inte kan ta konsekvenserna av för er egen skull. Nu ska jag upp och pilla lite med garderoberna och göra färdigt. Sen ska vi ta en myskväll. Det var länge sedan vi hade en så här riktig myskväll, så det ska bli svingött. Så ni får hänga lite med Jonna här nere, tänkte jag. Medan jag... Ja, ni hänger med mig där uppe också självklart. Men nu kör vi! Alltså jag kan inte sluta titta på henne. Hon är liksom så fridfull, så oskyldig och bara är. Jag vet att ni är jättemånga som frågar hur jag mår, hur det har gått sedan jag liksom kom hem, hur det gick efter förlossningen, mina känslor, mina tankar och allting sånt där. Och jag ska berätta allting för er, hur jag känner, hur jag har känt och liksom allting helt enkelt. Men jag känner att jag måste bara smälta saker först och jag måste bara liksom känna mig redo, så att vi tar inte den här vloggen utan vi tar det i nästa vlogg, så lovar jag att berätta liksom allting så att det inte blir luddigt att jag tar vissa saker nu och hit och dit. Utan vi tar det i lugn och ro, vi smälter det först och sen berättar vi helt enkelt. Men ja, som ni ser, hon är det finaste jag någonsin sett. Så att ni kan ju tänka er hur mycket kärlek jag har till henne i alla fall. Så det behöver ni absolut inte oroa er för. Men jag känner att jag ändå vill berätta liksom från punkt A till punkt B. Här har vi sista godispåsen innan Jocke som mitt nya liv börjar. Jag har en känsla av att jag kommer gå typ smygäta, liksom krypa in i något hörn och bara... Men jag ska försöka den här gången att verkligen, verkligen hålla mig. Och jag vill ju verkligen, verkligen alltså klara av det här och liksom börja... Ja, men gå ut och gå och liksom träna lite och typ träna upp min rygg, för mina muskler existerar inte ens i ryggen längre. Det är så fruktansvärt ont, så jag känner bara att nu tar vi tag i det här och då gör vi det på riktigt. Och sen kanske vi äter lite godis på lördagar eller så. Då är jag på övervåningen med min sletna biltemapåse här och ska skrubba lite garderob. Och det är många som undrar hur det går med bygget. Det går sjukt bra nu faktiskt, det går verkligen framåt. Men det är så mörkt nu här uppe, så jag tänkte jag visar er någon dag där det är lite ljusare och får tajma in med planeringen lite bättre. Nu är det ju vintertid så det blir ju mörkt skittidigt. Men bakom mig så finns garderoben i alla fall. Och den ska ni få se. Alltså den är wow. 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 Alltså som ni ser, den är verkligen wow. Alltså vi har heltäckningsmatta. Vi har... Ja, vi har fan allt här inne. Vi har stora speglar. Vi har lådor. Vi har speglar igen. Vi har kepsfack. Vi har såna här fack med skinn i. Det är de jag ska ställa i ordning förresten som ni ser här. Så lite limrester och grejer och där ska jag ta bort och göra fint. Alltså det är så amazing här inne. Jag ska sätta en ram på den där tavlan också. Det är det som är kvar också. Men som ni ser, öppnar man så här där man har kläderna så kan man hänga dem på de här stångarna här. Stångarna eller vad det heter. Och här har vi i mitten där man kan fixa sig. Här har vi uttag för hårtork och sådana grejer. Jag tänkte ni skulle få en riktigt fet video från garderoben som Riley hjälper mig att filma. Där ni kan få se den i helhet, alla detaljer och allting. För den här vloggkameran gör inte den här garderoben rättvis. Utan ni ska få se en timelapse med bygget, hur vi byggde upp garderoben del för del och sen ett slutresultat. Men nu är det sluttjatat, nu ska jag skrubba ur de här facken så önskar mig lycka till. Det kommer nog ta ett par timmar, så ni får hänga med här.
Jag har nog skruvat bort känseln i min hand nu tror jag, men rent i alla fall och jäkligt snyggt. Nu återstår det bara att finslipa lite där inne och sen ska vi börja ta riktigt schyssta bilder. Men nu ska jag ner och vila, relaxa och bara ha det jäkligt gött och mysa med John och Lunis. Pappa kommer. Hämta mamma glass. Här kommer mamma med glass. Åh, vad gott säg. Vad gott. Välkommen. Glassvagnen. Gråtvagnen låter det som. Hon ledsen nu igen. Hon ledsen nu igen. Det där gillar ju inte du ens. Du får inte ens äta det, det är ju choklad vet du. Familjefoto. Du måste kolla in i kameran då. Nu tänkte vi ha lite myskväll och käka lite glass och grejer. Kolla, va? Så här ser jag på familjefotot. Snyggt. Vad hoppas du att det skulle vara istället för glassen då? Fläskfilé eller? Va? Såklart. Nej, vi tänkte ha lite egen tid och stänga av vloggen nu. Men i nästa vlogg så ska jag sticka iväg på spelning. Och lämna av sig lite själva. Nej, jag hade aldrig gjort det om det inte vore att den var bokad för så länge sedan. Nej. Men ja, vi får se hur det går om jag ringer varannan minut och frågar hur det går. Men ja, pyjamasen här ska jag inte spela i alla fall. Inte? Nej, men det hade ju funkat. Ja, jag Halloween. Hade älskat om du hade spelat i den. Jag har två spelningar kommer jag på till och med. En klockan 19 och en klockan 00.00, alltså 12. Spöktimmen. Ja, det är ju Halloween-spelning på nattklubbe. Mysigt, men vi ses i nästa vlogg. Får vi se hur många timmar vi får sova i natt. Mm-hmm. Vill bara säga att jag är världens underbaraste familj. Jag kan inte vara lyckligare än vad jag är. Vet du vad? Jag har också det. Jaha, delad första plats. Ni är verkligen bäst. Tack för all positiv energi ni skänker oss. Nu börjar livet. Mm-hmm. Ses vi i nästa vlogg. Ska du sticka nu? All the best!